Sådär ja, god kväll allihopa. Idag så har vi andra kvartsfinalen här i Elitseriens slutspel. Det är Lillmix mot Lakeshow här i bästa trea. Och med mig ikväll så har jag Jägaren. Jajamensan, superkul att vara här med dig Kullman. Skönt att du drar i spaken och ser till att vi har en grym kväll tillsammans. Ska hylla dig från säsongen också, jag tycker du har gjort ett sjukt bra jobb med regionscenen. Det är så roligt att följa varje gång du går live och... Jag måste också ställa frågan, hur känns det att kasta elitscen och nu kanske få chansen att vara i en kvartsfinal? För nu leker jag lite med the big dogs, även om det varit inne och kommenterat tidigare. Så nu får du ju äran också att få göra det här. Hur känns det? Ja, men det är jättekul faktiskt. Kul att få lite förtroende liksom, att man vågar sätta in mig här också. Så det är väl alltid kul att få lite förtroende som sagt. Det är ju bra CS där nere också i regionserien och så. Har kört några elitseriematcher förut, men det är väl bara att de blir på inhopp. Men här är det uppe i de högsta nivåerna i kvartsfinalen som sagt. Så det kommer bli skitkul. Om vi pratar lite snabbt. Om vi bara pratar lite snabbt om matcherna som kommer att lyras. Eller lagen som kommer att ta sig upp i elitserien. Vilka lag känner du kanske är just heta liksom, som kommer underifrån? Tror du att det finns en chans för dem att stanna kvar nästa säsong eller kanske till och med överraska att ta en slutspelsplats? Det tror jag. Alltså, slutspelskvats är väl alltid lite svårt där, men det finns ju helt klart contenders då till det. Men jag skulle inte säga att det är väl inga som är självklara att ta sig upp så alltså, snabbt dit. Det är väl alltid en resa. Det är väl rätt så stor skillnad också i lagen då. Men jag ska säga, om det är något jag vill kolla på så är det nog Blueprint faktiskt ifrån väst. De har varit riktigt vassa i säsongen, så jag tror helt klart att de kan kommer absolut stanna kvar i lite sen tror jag i alla fall. Sen är det väl alltid kul att ha lite höga förhoppningar, men får vi se hur de spelar liksom. Ja, precis. Men det ska man alltid ha. Och ikväll, riktigt bra CS. Kan också prata senaste matchen också. Matchen mellan Young Ninjas och X-Gamer. Young Ninjas drog det längsta strået. Det var en grym sammandrabbning mellan två lag som höll väldigt hög nivå. Jag höll ändå kanske X-Gamer lite högre fram till tredje kartan. Tycker att de kanske borde stängt overpass och tagit en tid 1-0-ledning, kanske gjort det till 2-0, men Young Ninjas kom tillbaks, vände och vann via övertid första mappen, tappade andra och sen var de dominanta på tredje. Det är också intressant här Kullman, att man pratar kanske om lag som går in i kvarten, kanske får lite mer tid på att spela ihop sig. Kanske också är bra för Young Ninjas som har en lite nyannonserad lineup för slutspelet. Ja. Absolut. Sen ser man väl ändå här. Ja, som sagt, det var väldigt jämnt här. Overtime i första tiden. Man bytte ju Kato till och med. Vann varannas map picks. Men vad skulle du säga att det var någon speciell faktor? Någon speciell spelare i Young Ninja som sken under matchen? Som gjorde det extra bra kanske? Nej, men jag tycker att inhoppan Suspi är ju väldigt bra för att hålla dem kvar i matchen på första kartan. Och passen. Sen är det väl en blandning av egentligen alla spelare som steppar upp ordentligt. Tycker väl kanske att Rolf kan komma upp på en hög nivå sett till semifinalerna här nu, så behövs det nog några steg till. Men det är klart att det finns rutin att komma med. Jag tror också att Fosio LNZ som är tidigare A-lagsspelare i Ninjas in Pyjamas ska kunna komma upp liksom på lite hög nivå också. Så det jag var mest förvånad över, det är väl de som kanske inte har lika mycket erfarenhet som ändå steppar upp när det behövs. Tvillingar Adam Besus gör det bra ihop. Så laget jobbar på bra tycker jag. Så det blir intressant att se vilka de kommer ställas mot i en semifinal. För det kommer också få reda på efter Lillmix mot just Lakeshow vad som kommer hända där. Ja, så vi har ju då det här lilla dilemmat då. Om Lillmix nu skulle vinna den här matchen så kommer de möta Kappabar i semin. Och om då Lakeshow vinner så möter de gamingbutiken. Så det ska bli lite intressant här. Sen får man väl ändå säga att om man nu ska ha några förväntningen för den här matchen, så är det väl svårt att säga att Lillmix är att de inte går vidare. Det känns väl ändå som att de ska vinna den här matchen. Sen kan väl vad som helst hända egentligen. Men de har väl varit det starkare laget under säsongen. Nej, jag håller med dig där att det blir väldigt viktigt för dem att steppa upp. Så det kommer ju behövas väldigt mycket för att de ska kunna rå sig på ett så här starkt lag som Lillmix under kvällen. Lakeshow har ju haft en fin form i serien, så det är inte omöjligt, men vi pratar lite kort om vetot sinsemellan innan vi som vet om det. Lakeshow har ju bannat in, känt Lillmix har ju tagit bort Dust 2, så det blir Lakeshow som pickar Mirage, Lillmix har Nuke. Och sen avgörande efter bans från Vertigo och Inferno så blir det overpass som vi slutar på, så det är
Det båda sa lite grann att det är väl ett veto som ändå kanske gynnar Lillmix mer. Samtidigt så hade det kanske förvånat om det inte var så ett lag som kan spela på så många kartor. Det blir då viktigt för Lakers att kanske få en bra start på Mirage och till och med vinna den kartan annars. Att gå in på Nuket underläge, det känns väldigt tufft. Det känns väldigt jobbigt faktiskt, så vi får se här hur det går på Mirage. Men som sagt då, Nuke kommer väl vara helt klart i Lil Mix favor. Känns ändå som en mer lagbaserad karta, det är väl lite svårare också. Yes. Ja, precis. Nej, precis. Och det kommer behövas mycket. Vi vet ju... Nu vet jag inte om jag tappar dig. Sådär, hallå. Jag väl... Hallå, hallå? Nu är jag med. Ja, precis, jag är någonstans. Yes. Perfekt. Nej, jag tänkte säga det att man vet ju inte riktigt vad som har hänt de senaste veckorna. Såklart när man pratar Lakeshow att det kanske är en underdog. Och har de spelat upp så mycket så kan allt hända. Då kanske till och med förberett för Neutral Nuke. Så man ska inte underskatta de här spelarna som har mycket rutin. Palmen har vunnit Elitserien tidigare till exempel. Och det blir också intressant att se vilken line-up de ställer upp med ikväll. För det kan ju också sjätte rockader. Man vet ju att många lag har ju 8 spelare att tillgå. Ja, det är ju det. Rutin gör väl ändå rätt så mycket när det kommer till de här lite mer högre matcherna. Om ska säga. När det kommer till kvartsfinal och semi så har det mycket. Det gäller att inte pressen kommer till, men allt för mycket. Nej, precis. Så det är spännande att se vad som kommer hända nu när vi ska gå in på server och gå live. Det känns som att båda lagen kommer verkligen vilja prestera och pressen framförallt ligger hos Lidmix. Göteborgslaget som varit i slutspel alltså 8:e säsongen i rad. Sen Elitserien drog igång så har de inte missat ett slutspel. framförallt inte missat mer än egentligen ett tillfälle när det gått hela vägen till semi. Så det här ska ju vara en enkel resa. Men det är ofta då som man kanske har lätt att fastna också. Får man ett underläge 4-5-0 tidigt så här känner jag ändå att allt kan hända. Framförallt Mirage. Nuke, en annan story, kanske man får börja på set-sidan. Kanske man kan ha flow där, men det ska mycket till. Det gäller att man verkligen spelar sin bästa CS man har under säsongen. Man kan inte komma in, men alltså, det gäller att det räcker med att en spelare spelar under sin potential så kan det kosta dem egentligen. Så länge alla steppar upp så kan väl det mesta hända. Se här, om vi kan komma in på servern alldeles strax också. Ja, precis. Nej, men det är ju en härlig kväll att vänta, absolut. Och jag tror också att de som är med i chatten kommer kanske förvänta sig en 2-0. Min prediction, jag kan dra den här nu innan vi drar igång också, det är just en 2-0 till Lillmix. Jag har svårt att se någonting annat än att de själva förväntar sig det. Communityt kanske också, och fansen. Alltid kul att se en tredje karta komma in dock. Framförallt när det är en overpass där jag känner att absolut allt kan hända. Självklart är det också en Lillmix slash Aura-karta. Det här laget är ju byggt. 3 spelare från Aura, 2 från Lillmix som var från förra säsongen, Quicks och HNS. Så, ja, man har höga förväntningar på det, men det har inte liksom varit raka rör hela tiden för Lillmix heller. Så det är fortfarande ett lag som kanske behöver bevisa sig, och ett lag som förväntar sig att vinna Elitserien ska ju ha enkelt en sån här kväll. Ja, jag försöker lite upptag. Jag försöker få in connected server, men det verkar vara lite problem här. Inga konstigheter, vi rullar på som vanligt. Och vi ska ju snart också få se exakt vilka lineups vi har framför oss. Vi vet i alla fall att Lidmix kommer ställa upp med HNS, med Quicks. De har med sig Bob XD, Hype och sen Fransson. Som ju för en stund klev ifrån lite från Aura-lineupen och tänkte lägga bössan på hyllan. Men som ganska snabbt kom tillbaka också in i det här nya laget med Lil Mix. Där BK inte längre spelar. Han spelar ju som nämnt tidigare X-Gamer. Var ju med i en annan kvartsfinal. Så nu är det ju verkligen upp till bevis här ikväll. Laget som har favoritskapet på sig. Den stora favoriten i någon av de här kvartarna. Och vinner Lil Mix här så kommer de ju ställas i en semifinal mot Kappa Bar. Medan då Young Ninja skulle ställas i en semifinal mot Gamebutiken. Vinner Lake Show ikväll så kommer de att få möta Gamebutiken. De möter Young Ninjas Kappa. Så det är klart att många är intresserade av vad som händer ikväll.
vilka man ställt mot i semifinal. Framförallt när det vankas idag. Nu är vi online, så nästa fredag kommer semifinalerna spelas från Space. Och sen på lördag då sker ju stora finalerna fullsatt Space Arena här i Stockholm, Sergels torg. Har ni inte fått biljetter eller fixat, så kika på det. Det finns ju vid diverse tävlingar som ligger ute. Man kan också se till att signa upp sig om man då har möjlighet till gratisbiljetter. Kommer in till sig och kolla på e-sport live. Så passa på innan det blir för sent. Ja, Kullman, det här blir riktigt spännande. Jag har inte frågat dig så mycket heller. Jag tänker lite runt dina predictions för kvällen. Vad känner du? Ja, men det är väl helt klart. Jag känner väl ändå en 2-0 till Lilmix. Jag vet inte. Jag ser inte att Lakeshore vinner detta. Även ifall de nu skulle vinna Mirage, så kan det bli väldigt svårt även på Overpass och ta hem den. Men visst, ja. Performa alla spelare på Lakeshore så absolut. Kanske, med rätt omständigheter så kan de helt klart vinna. Men som sagt, Lilmix stora favorit här och ja, jag förväntar mig ändå en 2-0. Ja, vi är med i chatten också. Vi håller på Connected Sörens, absolut. Så passa på att skriva i chatten, visa vilken ni håller på och visa kärlek till lagen framförallt. För det kommer bli högdramatiskt ikväll. Jag förväntar mig mycket highlights ikväll. Många highlightspelare som kommer vara inne på den Sörens. Så vi får se vilka som poppar av. Och det kan vara en fråga till chatten också. Vilka håller ni på? Är ni Lakeshore-fans eller är ni Lil-fam? Det får gärna skriva det. Så vi kan plocka in det också. Så skriv Lil-fam eller Lakeshore i chatten. Sen ska vi också se lite vem som hoppar av per karta. Sett till att vi bjuds på en tidig Mirage. Känner jag att det kommer vara en ganska stark AP-map. Så jag drar lite hype här. Drar upp hypen det tidigt här. Se om han kommer leverera just för sitt Lilmix tidigt. Ja, det ser ut som att vi är redo till att gå in i matchen i alla fall. Så tänker jag att vi byter över till det. Ja, precis. Där har vi spelarna också redo att gå live. Precis, spännande. Precis. Då ser vi såklart lineupsen också. Jeppe, Palm, Nomis, Sick och Mistfire. Och det här är ju intressant. Nomis som tidigare då lirade i X-Gamer. Inne Nomis, inne med Lakeshore nu. Det är riktigt kapabel spelare. Han är också sniper tillsammans med Palm. Så man har ju helt klart mobilitet i det laget. Sick, Mistfire, skjuter dunderhårt. Och så är också Jeppe. Så det här är ju... Det är inget dussinlag om man säger så. Det här är mycket firepower. Ja, det kommer helt klart bli en spännande match här. Vad är det Lilmix som får välja sida också? Har valt CT-sidan. Det är väl inte något konstigt med det egentligen. Nej, precis. Och då kommer vi starta upp matchen här. Som sagt, bästa av tre första kommer att avgöras på Mirage. Följer upp på Nuke och sen Overpass. Vi kommer att se Nuke här oavsett. Det är ju min favoritkart i CSGO. Så jag är ju väldigt, väldigt glad. Och min favorit är Mirage. Så är det så? Får vi, ja, precis. Så får vi vad man vill ha här precis. Ja, exakt. Hade inte varit helt fel att gå till Overpass heller för den delen. Men vi får se hur det går här i första kartan. Vi ser nog om vi ska komma att utmana direkt mot AR. Ticket och kommer gå ner för Bobby XT. Viktig duell som man vinner faktiskt. Sikon som faller i mitt. Dubbel entry här. Väldigt aggressiv play ändå från Lilmix-sidan. Tar över mittkontrollen direkt, utmanar mot rampen. Bara Jeppe och Mistfire kvar. Frågan är hur mycket de kan göra från den här positionen. Det är ju bomben möjligen att ha ner, men det känns ju inte knappt möjligt. Nu när vi ser dem komma in på sajten här. Vi har i alla fall Bob och Quick som har blivit dinkade. Så lite får man ta med sig. Bomben kommer även gå ner, så kanske en liten kvar sina rundor. Ja, Mistfire levererar ju. Det här kan ju bli total kaos. 3-2 läge. Låga spelare i Lilmix. Som blir stressade. Den har dock hittat Quicks här, så de har ändå lite tid på att jobba med. Fram som kommer sätta HS Mistfire, så bara Jeppe kvar nu. 1-3. Men det blev väl som man förväntade sig där ändå. Det är Lilmix som tar med sig pistolrundan. Starkt jobbat ändå från Lakeshore. Precis, drömstarten som man hade hoppats på. Precis att man hinner desarmera bomben också. Så Lilmix börjar som man förväntar sig. Fin inledning. Fick ändå Lakeshore recover rätt bra. Mistfire med några fina skott. Får i alla fall tillbaka till en jämn position. Det var ändå helt klart en winnable runda för T-sidan där i den här 2v3. Men
kommer det bli en force ifrån Lakeshore? Ja, det blir man två när dealarna kommer fram. Det här är ju ett lag som kan få ut ord med alla vapnen som man kanske ville baserat på att man var nära och fick ner bomben första runden också. Ja, det känns ändå också som att Forces andra runden är så speciellt att få bomben har blivit vanligare och vanligare. Det känns som att det är nästan normen nu för tiden. Kommer ju till och med få en stort sett gratis A-site här, så bombplant kommer de i fall få den här runden. Precis, bomben är nere och damen är lite 3-3. Det är retake-läge då för Lilmix. Psykonomisk kvar. Ja, Palme med två digels i mitten. Som sagt, kan skjuta med alla vapen. Fix från CT får med sig ett fint HS här för sikt på sajten. Sök till hoppa ut, får med sig Nomis också. Och det kommer bli en annan runda för Lilmix. Lite tajt återigen, men ja, de recoverar ju ett fint ändå. Ja, precis. Och det är det här väger tungt också, erfarenheten, hur man retaker tillsammans. Alltså de har säkert tränat sina scenarier bara liksom off the record. Att man går igenom exakt hur man vill skapa det här och det dynamiska från matchspel också. Man reflekterar över hur man tar tillbaks, vilka som tenderar att vilja göra specifika saker i retakes också. Så det är där fördelen och ligger också, de här spelar ju mycket tillsammans. Kommer komma mycket till individuella lakes för att vinna de här kanske tidiga duellerna. Säkerligen så har de en del standardrunder som kommer jobba runt om, vinna mitten och så vidare, men sen gäller det att aimet sitter. Ja, det är det som vi ser där. Jeppe tror jag i alla fall en kill på HNS i mitten, så 4-4 i alla fall. Men man förväntar sig inte överdrivet mycket från den här rundan. Han har ju bara Deagle Kev. Har då kunnat plocka upp en M4 nu på Misfire som gör bra jobb med den också. Precis, och här gäller det att ta det lugnt i Lilmix. Inte för att det går bort sig att ta alltså 1-1 dueller. Det är det man hoppas på i Lakeshore när man äger mitten som man gör. Så ska man bara strukturera upp det. Man har ett bra övertag tidigt. Inte gå bort sig, inte förvänta sig att det här kommer vara en enkel kväll. Det är då det kanske skära sig lite. För tappar man den här rundan, då tappar man ju all ekonomi och ger övertaget till Lakeshore tidigt på en T-sida. Ja, och det är väl egentligen Lakeshore vill väl jobba på det här, hitta lite peaks form över läget. Men Fransson kommer med sig lone miss i kommande få tillbaka till en trea. Ta det väldigt lugnt där, väntar man att få en gratis peak på Fransson i alla fall. Så man behåller i alla fall överläget i snyggt av Sick på Bobbix. Skapar ju en 3-1 här, så man ska vinna alla de veckan. Men det kommer Quicks med erfarenheten in. Han kommer springa upp på A-sajten. 1-2-läge. Det är Sick. Tror han också kanske har koll på Misfire. Sick som lägger sista. Och då har vi 2-1. Ja, det är Lakeshore. Visar verkligen att de kan göra det här. De blir inte stängda direkt i alla fall in i matchen. Så kommer jag i alla fall snabbt med redan. Så vi ser som du nämnde tidigare också. Pengen för Lilmix är ju inte bra nu heller. Och vi har ju till och med fått upp en AVP här på Palmen, med tanke på att de köpte ju inte ens fullt in i förra. Så det är starkt jobbat. Ja, precis. Och det här är ju en viktig, skön sort för Lakeshore att känna två runder rad om man kan sätta dit Lilmix. Första force funkar inte, man fortsätter köpa upp och lyckas andra. Också med snål. Artilleri egentligen. En spelare som jag kanske saknat lite den här säsongen, Lilmix, det är Bobbix, det som jag tycker har en extrem nivå. Sett i förra säsongen så var han den lysande stjärnan i Aura då. Som har tidigare spelat och vann Elitserien, men den här säsongen inte kanske varit på samma nivå. Hoppas man i Lilmix att han ska kunna hitta den. Ja, det var väl samma där även säsongen innan tycker jag. Den här spelade i Nine, tror jag började i Elitserien. Tycker också var helt klart en skön spelare där. Så jag får väl se om han kan leva upp den potentialen i den här gamet också. Dock inte denna rundan, de kommer falla först. Men som sagt också, det gäller också för Lakeshore. Jag menar, hittar de lite momentum nu också i början av matchen, så är det inte helt omöjligt att de kan plocka en hel del T-rubbe här. Och då sätter de upp sig för att ja, kanske ta den här första matchen till och med. Ja, absolut, nej, men det här är ju... Det här känns ju riktigt bekvämt nu och man sätter också Lilmix på en ekonomi som inte är självklar vad man vill göra. Man kommer köpa halv armors, man kommer inte kunna investera helt. Hype såklart upp med AP nu.
Och det som jag nämnde tidigare, Hype är en viktig spelare på den här kartan. Vi kommer se AP-spelarna, Lucien och Palmer kommer drömma sig runt på C1-sidan. Det vet vi sedan tidigare matcher. Så det gäller att vinna det kriget också, att man känner att man har de här vibbarna den här kvällen. Nobis utmanar öppet just på Hype. Och med den i en lampflash som man lägger och kommer också fylla på. Men Andras, Nobis, vad gör du med Lil Mix just nu? En väldigt snabb runda här från Lake Show. De byter direkt taktiken här, bara springer rakt ut på A-sajten och de gör det riktigt bra också. Man ser verkligen individuella nivån här från Lake Show. Och det tvingar direkt till Lil Mix en save också, så det kommer bli ett överläge här från Lake Show. 3-2. Nästan lite överraskad här hur bra de spelar faktiskt i början. Nej, precis. Alltså den individuella nivån, den är väldigt hög. Jag kan inte säga någonting annat om att det här är spelare som kan göra det tufft för alla lag i serien. De behöver bara ha sin dag. De har också byggt den här line-upen lite för slutspelet. Det intressanta är ju som sagt Novmi som kommer från X-Gamer. Är en av alltså de bättre också, både av P-spelarna och rifle-spelarna i serien. Så det visar den rundan. Alltså han är ju väldigt orädd och går ut på en så kallad pop-flash. Tajmar den mot spawn. Jag tror att Hype är i alla fall semivit där, så därför tar han inte det enkla skottet och framför att kan falla tillbaka på den. Ja, men nu får vi bara vad deras plan är. De slör ner lite kanske. De vet väl att det inte är den bästa köpen nu på Limex. De sparar ändå tre rifles, men ja, både Hype och Fransson är nere på pistoler, så borde väl bli en runda för Lake Show. Men ja, kan de här rifles steppa upp så kan Limex absolut kvittera där igen. Nej, här gäller det att hitta lugnet för Lil Mix också. Jag var inne lite på det tidigare. Jag tycker man kan cementera rundorna och antingen bestämma sig stenhårt för krig i mitten eller spela mer på kanten. Att man är lite mer passivt mot Lake Show, som kommer vilja söka väldigt mycket tidiga dueller. Här gör man det bra i Lake Show. Man får lite övertag, tar lite lugnt baserat på positionen man har, och sen försöker man hitta en lösning. Ja. HNS, om man kan hitta Nomis här ändå så öppnar det väl ändå upp lite möjligheter att gå till gå för den här rundan. Men Nomis spelar väl väldigt safe här. Vill ju verkligen ge bort den här killen här. HNS känns som att man vet om det också. Han kan gå förbi, så han väljer nog att spara här istället. Om han får göra det. Nomis har ju dock en liten extra radius på att det är något lurt på gång. Ja, det känns väl ändå som att Nomis kommer hitta HNS till slut, så det blir inga vapen sparade, men det spelar inte jättestor roll. De kommer ändå få ett fullköp här. Hype kan väl få upp AVP om man vill, och det kommer precis jag också. Lite bättre till i den här rundan också, så kan det göra lite skillnad. Ja, du, det här är den här starten som vi pratar om, att kan de få till det? Det blir ändå lite omvänt att din mix tar första rundorna, men nu alltså fyra raka, det är... Det är ett svettigt läge. Lidmix måste steppa upp rejält. Och redan nu kanske se över lite hur de ska tendera att spela kommande rundor. Ja, sen är bara frågan här. Lake Show CT-sida eller Lidmix T-sida, det är väl det också. Det känns väl ändå som så i de här lite högre nivån. De flesta lagen kan väl ändå spela CT-sidan rätt så bra, men det är väl just det här att hitta flow på T-sidan. Alltså, när man möter lite mer packade lagar som Lidmix, så gäller det att kunna hitta openings i försvaret liksom. Och det tycker jag Lexio gör riktigt bra. Vi har redan fått upp första. HNS dubblar upp dock. Trippel och HNS. Oj, vilken runda av HNS. Fyra. Ta kvoden med sig. Vill ha iset, men Misfire kommer där och saboterar. Men det ska ju vara tillräckligt för rundan. Hype kanske lite stressad i läget. Det låser sig. Men istället Fransson tar det. Vilken runda av Hannes Johansson. Wow. Ja, det är lite bara det här med, vi ser ju inte så många ordvänder, jag har autodirektor på. Bara förtydliga det för chatten, det var några som inte var så glada över det. Men jag vet inte varför vi missar hälften av fragsen. Lite tråkigt, men HNS, riktigt fin runda i alla fall. Ja, precis. Jag gled runt med en liten egen observing där. Men det var ju fantastiskt. Jag hoppas någon kan göra klipp i efterhand och kanske göra en voiceover på det. Men det var ju alltså riktigt, riktigt snyggt. Det är därför man har en sån spelare också som behövs i de här matcherna, som balanserar upp. Därför har jag verkligen har stor respekt för HNS som spelare. Otroligt bra. Nu går det undan igen. Vilka snabba trades här. Ja, det är lite fram och tillbaka. 2-2 till slut i alla fall. Så det är väl helt klart bra för T-sidan, får man inte säga.
Bara frågan vad de gör med den. Har jag full mittkontroll här, smukt av Windows och Fransson kan inte se så mycket heller. Ja, dock. Bob Ixley här på en väldigt aggressiv position i rampen. Så kan bli farligt ifall Leksand väljer gå om tar-sajten. Precis, här gäller det att stöka rätt. 3-3-lägen är alltid lite fördelaktigt. Positionerna kan ju dala lite för att man kanske vill eventuellt försöka rappa lite extra mot B-sajten här. Så att om man låser Nomis i mitten också kan vara bra att han återigen försöker lurka runt lite. Ja, de har ju en del tid att spela med, så de behöver inte bestämma sig riktigt än. Men Nomis kommer från kill i mitten och det får de att gå mot B-sajten rätt så snabbt. Ja, då är det ju Fransson. Han måste hitta den i sin magi som är namnet. Behöver nog två stycken för att man ska kunna kriga för den här rundan. Ta första. Kan måla av också en position. Tvinga palmen och försöka söka tiden i knapp. Och flanken kommer komma in också. Han kommer falla upp sidan så allt ut till Bob Ekstein. Nu är en mot två här. Han är i alla fall close. Så kanske man kan göra sånt. Inte säkert om palmen så han riktigt. Det verkar som det var. Ja, precis. Där sitter de varandra. Palm kanske lite väl aggressivt. Och Nomis istället att han löser ytterligare en Nomis storspelare här ikväll. Så mycket impact. 5-3 Kullman. Det här är helt otroligt. Ja. Lake Show. Riktigt fint spelat än så länge faktiskt. Se ifall Lilmix kan kriga tillbaka lite nu. Kommer inte ha något bästa köp i den här rundan dock. Det är lite... Ja. En M4 farm och så lite pistoler. Så, men Lake Show redan riktigt bra halva. 5 runder, 8 runder in i matchen. Fortsätter på den här takten så kan jag verkligen inte... Eller, så ska jag verkligen säga att den här serien är över. Nej, precis. Det är ju... Det är tuffa tider för Lilmix, och samtidigt vet man också vad de kan uträtta på en T-sida. Det här är ju en, det här är en map som verkligen är just balanserad. Och för lag som Lilmix kan också betyda att man kan ha stora fördelar, men hitta flowet på den sidan istället. När kanske det är mer individuella också funkar bra för Lake Show här, så man behöver inte stressa för mycket, men ska det rinna iväg här Kullman kanske, men 8, 9, 10 runder för Lake Show, då... Ja, det vet jag inte. Nej, då börjar man svettas som man är Lilmix. Som jag säger, det blir väl rätt så enkelt jobb av den här 9:e rundan också. Det kommer bara bli high hype på Fransson. Frågan är om de inte till och med sparar här. De enda som hade vapen i den här rundan också. Så ska de väl aldrig få lite bättre ekonomi in i nästa runda heller. Sex runder nu, jag menar... Som sagt också, Mirage är väl en väldigt, ja, den mest balanserade kartan, så det är väl inte helt ovanligt att man får i alla fall 7-8 runder här på T-sidan, men kommer man över det som du sa så kan det bli väldigt jobbigt för Lilmix. Tittar man lite snabbt och nörar in sig lite på just enemies flash här tidigt. Nu är det oftast mer flashat på T-sidan klart, men ändå 26 till Lake Show här efter 9:e rundan. Så visar också att man jobbar fint med sina nades. Missfire sitter på 11 just nu, så han har bollat upp väldigt mycket entries, inte minst när hans lagkamrat Nomis klev upp i slopen. Han kommer att ta pausen in också. Det är väl lite att Lilmix känner ju här att nu måste vi hitta på någonting. Nu måste vi kanske ta med initiativ eller spela mer passivt och inte låta dem överrumpla oss tidigt, så att vi får de här 3-3-lägena som ofta är fördelaktiga för T-sidan. Så det är nog hetska diskussioner här. Ja, och det är ändå kul att se att de tar en paus här pass tidigt. Jag menar, jag känner, det är väl många lag också, speciellt när man kör ett region, som väntar alldeles för länge mot att ta de här timeoutsen. Och det kan faktiskt göra stor skillnad bara att snacka igenom det lite, lugna ner sig lite, bara ja, kolla igenom gameplanen. Se ifall det kan göra någon skillnad här också. Ja, precis. Om du har chatten med också får jag gärna lyfta in lite. Min tror jag kanske har fryser lite, men jag kan tänka mig att det är många som hejar på lagen under kvällen också. Självklart så kommer det också vara slutspel som kommer att liras, så vi kommer komma till Space Arena framförallt
11, ja, Palmen dominerar igen. Den 11 juni kommer ni vara på Space Arena Sergels torg här i Stockholm. Så se till att skaffa era biljetter. Taken upp mot B-sajten. Vi har Quicks med Com-sajten och fått med sig två än så länge. Kanske att de behöver få med sig en till i alla fall. Men det är Bobex det som hjälper till lite. Kommer vi göra till 2-2 i alla fall. Så Hype och Quicks kvar nu. 2-2 mot Palmen och Misfire. Ja, Palmen fortsätter storspel här. Grym rundan kan stå för Hype. Som sagt, nämnde vi innan. Kan vara en sån viktig kugge, men han går ner för Misfire. Den dynamiska, eviga duon Misfire Palmen levererar igen. Och som de gjort det, 18 för alla tillsammans efter 10 runder. Ja, det är imponerande. Ja, vi ser också, man ser verkligen hur konfidensen börjar byggas upp nu också. Palmen bara springer ut i mitten, plockar två kills med AVPn bara direkt in i rundan. Det är ju sånt här man vill se ändå. Absolut, nej, men att man vågar göra de här sakerna, att man räds ingenting, det är det som är lite Palm också. Att han är en sån spelare som man aldrig vet vad han kommer dyka upp, vad han vill göra. I alla fall Hype hittat den första viktig. Kanske hitta någonting i matchen, alltså det är ju nämligen 7-3. Oj. Sjukt bra start för Lakeshore ändå. Det verkar inte se ut att slöa ner riktigt heller. Men Bob försöker ändra på detta, får kick och missfire där, kallar sig bara med dig. En bra position ändå för Lakeshore. Precis, det här ska han bara ta. Quicks på sajten. Så är det med sin redo att jobba in lite för alla med det hjärtat som släpper upp det. Han är dock själv och blir nedtagen från Fransson som kommer in i rundan med dubbel. Bra från Fransson som toppar 11-6 just nu. Det är han som är hetast i Lillmix. Annars är det spelare som kanske inte riktigt kommit igång än som man förväntar sig. Men det är inte möjligt att de ändrar på halvan nu. Nej, men de fick ändå under, det var ju på en väldigt dåligt köp ändå också. De hade väl bara lite digel så ha vapen. Så det gäller ändå att fortsätta rulla på den här. De har ju ändå byggt lite ekonomi tack vare att de hade dåligt köp förra rundan. Så kanske här vändpunkten kommer till Linux. Det är bara någon Mistfire också, bara med CZ. Lite intressant. Precis så här. Tidigt i mitten, man tar lite med initiativ nu. Jobbar lite tajtare och då ger det också utdelning. Jag gillar det här Lilmix, att man committar lite hårdare till mitten också. Man har haft mer problem där. Och så är det Hype just nu, han kommer ner en Condesmoke för att fördröja framförallt så att det inte sker något spel tidigt där. I den sektorn som är väldigt populär, äger man den så äger man stor del av kartan. Det är små saker som är avgörande när man spelar CS. Jag försöker dock ta tillbaka mittkontrollen för Lakeshore och det är inte jättemånga här att försvara, eller det är bara Frans som är lite safe i window så man kommer få lite mark i mitten i alla fall. Jag gillar att de kan göra det sent också, alltså även om man känner att man tappat det tidigt så kanske man också läser av lite vad Lillmix gillar och gör. Palmen är en sån spelare som ofta kollar demos och lär känna dem som man möter, så det här är en bra read man fått in. Sen kanske man inte kan agera på det då, inte när Hype på Fransson. Riktigt fin runda av Lilmix. De claim runda också, väldigt bra för ekonomin. Vi ser här tre spelare över 7000 också. Det här sagt, helt klart vändpunkten för Lilmix. Inte helt omöjligt att de kommer upp på i alla fall 7-8 runder, 7 runder i alla fall. Så har de ändå gjort en stabil runda, eller stabil halva. Ja, men Lilmix är ju ett momentumlag i många fall. Det kan de tappa många runder, men sen vet man också att de har isen för att kunna vända en halva, ta 8-7 och sen. Absolut, det skulle kunna bli 16-10 i den här matchen, men nu har ju ändå Lakeshore bjudit just på så bra spel, så man förväntar sig att de ska vara med hela vägen här på första kartan. Återigen, Hype som hittar en entry här i mitten på Misfire, så här blir 4 för CT-sidan och Lilkvart fortsätter rulla på den här. Försöker ta en duell i mitten, det funkar inte riktigt. Precis, man vill bara få med sig lite damage med Fransson. Plockpotats mot Nomis och Palmen med bomb själv mot 4 just nu. Ska ju vara hero play här. Åh, Quicks! Ja, tillbaka till Ja, riktigt snyggt. Missar tyvärr sin smoke, men
få lite damage in på det här och kan ju drömma om en bombplant, men ibland så ser man palmen kanske vill jag göra mer så här. Ska han gå ner från både XC i alla fall så vinner den väl, men det är fortfarande, det är vakna spelare i Lake Show. Ja, alltså, ska inte verkligen inte räkna ut, jag menar 7 rundor, även om de bara skulle få 7 rundor i halvan så ska jag ändå säga att det är en bra halva på Mirage ändå. Så jag menar, kan de få lite rull på CT också så kan jag fortfarande se dem ta den här kartan även om de tappar lite momentum här i slutet på första halvan. Brantson och HC, HNS som toppar just nu, har haft en bra säsong tillsammans. Här kommer det bli snabb B-runda som man poppar av. HNS står och väntar. Här ska det vara demolering av spelarna som kommer in. Här ska det finnas en chans, men hjärtat har med sig två från ingenstans. Väldigt fin take ändå på B-sajten. Switch upp tempot lite, kör lite snabbare runda istället och det verkar ju helt klart att funka för dem. Väldigt bra HW dock från Fanson, får tillbaka till 3-3. Ja, men precis. Här är det verkligen utility så viktigt att man har när man är sig kvar. Nu är det bara avskärma duellerna och det är Nomi som kanske är lite ett hot här tillsammans med Palme som pikar av hype. Palme har helt klart vunnit AP-battlet och Nomi dessutom varit en fenomenal rifler så de fortsätter ju plocka runder här. Aj, aj, aj för Ja. Lilmix. Det är en vunnen halva ändå för Lake Show, redan uppe på 8 nu. Kan få den här 9:e också så ser det riktigt mörkt ut för Lilmix ändå. Men de har ändå ett bra köp innan den sista rundan, de har avviken på hype, de har full utility så det gäller ändå att ta den här rundan det känns som. Men det är rätt så stor skillnad på en 8-7 och en 9-6 halva. Jag håller med dig där. Återigen här. Det kan man spraya mycket smoke. Detta spelare gillar att sätta sig gömda i smoken för Anson kommer att gå ner via connection som man utmanar från. Så återigen en tidig öppning här för Lakeshore 5 mot 4 för kanske få 9-6 halva, vilket här vore fantastiskt för dem. Ja, som vi nämnde tidigare också, det gäller ju nästan för dem att vinna den här mirakelkartan ifall de ska kunna ta det till en tredje, för Nuke känns inte. Det känns som att Lilmix är stora favoriter för Nuke. Inte helt omöjligt att vi går till en tredje karta här ifall Lakeshore plockar den första. Bra flashback på nästa position, man kommer utnyttja det också trots att Nomis hade lite syn på det, lägger den avgörande flashen, A-sajten är tagen, 5-3 läge sista rundan här. Sick fyller på, Bob XD. Och Hype själva ska inte gå, det ska bli 9-6 här. Riktigt fin, HE också, bara Hype kom nu och nu med AVP'n. Borde väl inte kunna göra jättemycket, det krävs några riktiga heroics om man ska plocka detta. Ja, det är ju helt otroligt, Jeppe i ryggen på Hype här. Cementerar första halvan, 9-6 alltså till Lake Show. Göteborgslaget, Lilmix, Lil Fam ligger i underläge. Vem hade trott det? Nej, inte jag i alla fall. Nej, inte jag heller. Nej, riktigt fin halva av Lake Show ändå får man säga, de gör det väldigt fint. Även om de förlorar på storrunden och andra rundan tar de ändå tillbaka eller på en force till och med, eller på en halvköp när de vann sin första runda där. Sen kändes det som att de bara började rulla efter det. Så lite fint från Lake Show. Ja, Känns ändå som, precis. ja, känns som en väldigt viktig pistolrunda nu under för Lilmix. Ja, absolut. Nej, men det kan ju, som jag nämnde innan, det kan ju fortfarande bli en runover här från Lilmix som spelar ut på T-sidan. Det jag gillar att man vågar göra i Lake Show, ta lite tid i check här mot spån egentligen. Och har Fransson som kan hitta en otrolig timing här på två spelare. Man har faktiskt en koll på ryggen. Missar de duttarna när man har infon i alla fall. Det är jättelätt att se att man träffar de här skotten i ryggen på med Glocken speciellt. Lite tråkigt för Fransson, men får ju infon i alla fall. Nej, precis. De här ryggskotten kan vara svåra ibland. Sen är jag ändå lite förvånad att man som CT på CT-sidan inte har en spelare som kanske clearar ryggen konstant där man är väldigt fokuserad framåt. Ja, kanske lite misstag. Blir dock inte punishad denna gången, men ja. Kommer nog bli sick på sajten. Två snabba kills på växt. Det kommer trade igen tillbaka, men det ser ut som att det är Lilmix som kommer ta ledningen här i alla fall. Roligt hur man lyckas vända på det här. Det är ju fantastiskt av Sick. Det blir svårare för XD-duell. Raderar Misfire och då är det bara Jeppe själv kvar mot tre.
hit heller, så han ska förklara sig rätt snabbt om det quits med det sista skottet. Lilmix som plockar även de andra pistolerna här. Mm, precis, och det är någonting de verkligen behövde få med sig. Det känner man också att man nu kan hitta lite flow. Jag vet inte vad Lakeshore gör här med de pengar de har. Det förvånar mig inte om de skulle gå och köpa några pickor, men det är det svåra. Jag gillar kolen, troligtvis från Palm, att man sparar ut helt. Kanske kommer stärka fem pers och gå fram samtidigt på en popflash. Den här gången blir det mot avslopen där man hittar noll spelare. Ja, bra tanke, men tyvärr så funkar det inte riktigt denna gången. Det borde väl bara bli en åttonde runda här för Lilmix om inte... Ja, jag vet inte hur Lakeshore ska vinna det här egentligen, men man vet aldrig. Nej, så är det ju. Det är verkligen 100% CS. Allt kan hända, allt kan vi få vara med om under den här matchen. Men B-sajten är i alla fall ren. Och även om en spelare i ryggen missfire så ska det resultera i 8-9 här. Oj. Ja, fyra CT-spelare som försöker ta ner han kommer bara få med sig igen på playen. Även missfire kommer falla på flanken. Så det kommer bli något under den här Lilmix. Nu är väl chanserna borta helt för Lakeshore. Ja, precis. Man har en Mac 10 liksom. Det är ingenting man vill spara egentligen. Man kommer inte heller vilja jaga för mycket Lilmix trots Flixo som farmar upp två faktiskt. Bra för ekonomin till slut. Ja, tre kills på maktejan här, det är ju aldrig fel. Ja, frågan om Palmen kan få med sig Quixa här i fall. Nej, Quixa är det fint. Fyra kills i rundan med maktejan, det sitter fint på kontot. Ja, när vi ser vi med Lidmix här som hittar flowet igen. Och det är det som är härligt med Lidmix. Man kan aldrig liksom räkna ur dem i en match heller, framförallt med de här favoriterna ikväll, att kunna hitta momentum att komma in i det. Nu är det bara en runda som skiljer dem och separerar med lagen. Ja, nu frågar Palmen, går jag för laget sig till mitten, kommer hitta HNS? Så första pistolen, eller första vapenrundan här, så hittar man i alla fall en entry. Mm, precis. Och Hype som är kvar en Mac 10, det... Det är inte oväntat att man kör en bonusrunda, men man har fortfarande råd att köpa nästa, även om man tappar den här. Så blir det lite kanske mer på chans Bobbix, det avskärmade egentligen. Ja. De tre olika håll blir utplockad. Och då har Lilmix ett svårt läge att ens få med några motståndare. Det är hype. Som kommer falla även han. Man får med sig en kill på Mistfire, men det borde ju inte igen göra en jättestor skillnad här i rundan. Men det är Quicks och Fransson kvar, 2-4. Det är lite bombarderat från alla håll. Quicks dock kommer med sig första, men Palmen blir snabbt tradad. Och det kommer en runda för Lakeshore. Ja, Palmen, storspel här ikväll. 18-10 just nu. Hoppragget. Fint. Levererar verkligen när det behövs. Jag gillar att han tar de här initiativen också. Det är en spelare som verkligen vågar lira. Lite TVS på den här kartan också, som jag tycker har varit fantastiska säsongen. Att han hela tiden går för de här tidiga high impact-duellerna och arbetar lite efter vilken spån han har. Nu ska bli boostad också mitt. Den här boosten är väldigt, väldigt bra. Men kommer inte hitta något i mitten i AQ-kuten kommer istället. Lakeshore gör det ändå väldigt mycket skott. Kommer jag se två stycken spelare när han springer ut mot sajten. Det lämnar ju Lilmix en rätt så jobbig position här ändå. Och så har HNS från Connor som får med sig Mistfire. Kommer även få med sig en andra. Frågan är man kan få ner här. Han borde väl få med sig Palmen också. Det får han inte heller. Ja, precis. Svårt läge att arbeta om. Det är Palmen här som också hittar timer och får med sig bomben. Då är Fransson ensam. Lite onödigt att Palmen utmana. Skapar ändå en chans här. Fransson tar mycket yta tidigt. Fransson, han är extremt bra i de här lägena, men det är Sick som ställer sin off-angle och skickar upp Lakeshore på 11. Om för att svara på chatten, auto-spectatorn verkar inte funka alls här. Jag gör mitt bästa för att få med sig många kills som möjligt. Men ja, det är inte jätte, jag är inte van vid det precis, så jag gör mitt bästa. Ja, det lämnar i alla fall Lilmix på en ekorunda här.
Har ju bara HNS här med Deagle, Quicks med P2 50. Kanske att man hittar några picks, men ja, Lakeshore ser väldigt stark ut i alla fall. Ja. Ja, du har inte många lugn kvar. Det är det som är så hittesatt med den här kvällen. Vi pratar om att det här kanske är deras möjlighet. Ska de ta det till en match här? Så alltså, behöver de vinna Mirage. Så att det är att Nuke känns som en enorm hemmaplan för Lilmix. Också en väldigt stark lagkarta. Så det skulle vara kanske enligt försnacket att ta den här kartan och se chansen egentligen på Overpass. Ja, Overpass var väl riktigt bra. Jag ska förvänta mig från. Visst, det är väl lite mer lagkarta än vad man kan kalla Mirage, men fortfarande. Det är ju helt klart mer pluggig än vad Nuke. Men det ser ju verkligen bra ut för Lakeshore den här kartan, medan de leder med 4 runder nu. 12-8. Och CT-sägerna dessutom på Mirage. Skulle förvåna mig ifall de inte vinner den här kartan nu faktiskt. Nej, jag håller med. Nu behöver magin komma från Lidmix. 8-12 just nu. Ja, och vinner de inte denna rundan så är de nere på Eko återigen. Och sen därifrån så känns det nästan kört. Så viktig runda för Lilmix nu. Palm upp med APn också. Länge sedan vi såg Palm i ett slutspel igen. Senast vann han elitserien. Så kan alltid förvänta sig saker från den här spelaren. Men att det ska kunna bana väg för en final den här säsongen. Det är kanske inte många som tippade på förhand. Men man vet ju Palmen också. En van vinnare. Ja. Och det blir inte, även om de ska vinna den här kartan, det blir inte någon lätt semifinal precis. Och så har vi Lakeshore, om de vinner denna så är det uppemot gamingbutiken. Som har varit det starkaste lagen i elitserien i år. Så det är ingen lätt, väg till finalen precis. Nej. Vi sa ju vill klara mitten här med vill på information. Nu har han fryst väldigt bra, Bob XC som just där. Målet av en kommer i konne. Det är lite jobbigt just nu. Lilmix tvingas kanske spela lite late game. Men med nyttiga granaten också i Lakeshore. Det är just sent. Det ska bli kaotiskt när man till slut måste avsluta mot en site. Ja, det är ändå tre spelare nu mot A-site. Men Jeppe, vad händer? Två keys när de ska gå upp mot connector. Frågan är om en sådan andra spelare. Men det ser ut som att Lakeshore börjar shutta den här på A-siten. Det är inte en chans för Lilmix i den här rundan. Bara Quicks kvar nu, 1-5. Det är väl nästan bäst att, eller det är väl lika bra att gå för. Han får väl ändå pengar till att köpa nästa runda. Ja, det är så bra. Vi jagar tre spelare. Efter tiden också, det kommer strösa allt i såren. Hinner man? Ja, det kommer in där. Quicks får alltså inte med sig några pengar alls. Så blir det när man faller efter tiden. Så det är som du säger där tidigare, att det är nästan så att Quicks borde gått ner istället för att hoppas på att överleva. Men det är klart att det är svårt. Man tror ändå att man kanske är safe i ryggen. Ja, enormt övertag för Lakeshore just nu. Ja, som vi ser, det borde väl vara en 14-runda här för Lakeshore. Sen är det bara ja, 2 runder ifrån att vinna gamet. Vi ser Quicks också kommer ta några pengar in nästa runda heller. Det blir en riktig uppförsbacke här för Lilmix. Lite man ser på dealarna. Åt öppningen i alla fall. På sikt som fallit. Och Bexte levererar snyggt hos. Och försöker ta lite mer duell här mot A-siten. Men blir istället taggad ner till 5 HP själv. Fortfarande överläget för Lilmix. Men ja, vapnen och utilityn är helt klart i Lakeshores favor. Väljer man att avsluta mot A-siten nu så kanske det finns en chans att ta sig in i alla fall. Ja. Ser det väldigt bra ut. Återigen för Lakeshore som slutsam sig 14 runda. Jeppe fortsätter i storspel här. Han har verkligen flygit upp här i scoreboarden också. Något som jag också märker, jag pratade om det förra halvan också. Nu ska jag se till våra exakt, men titta på MS-flashen går till här. Kudman, så har vi
Yes. Någonstans runt 46 mot ja, 21. Favör till Late Show. Alltså det är också alltså hur man nu utnyttjar den här utiliten. Och jag tycker man har gjort det väldigt bra. Att man tajmat den rätt mot Linux också, som inte kunnat bygga upp sitt kanske optimala spel. Nej, vi har sett, ja, som du säger, vi har sett väldigt fina flashes ändå från Lake Show, som vi såg liksom Nomis när han springer ut på A-sajten, eller när han ska clear a jungle, när jag såg någon gång där på och se på NES var helt ute och runda. Faktiskt väldigt bra flash usage just för Lake Show. Hade vi velat se lite mer där också av Lilmix. Samma setup här, nu istället tar man lite djupare information, Bob X blir uppboostad här. Försöker gå på en timing också, kommer hitta ryggen på Nomis och få första öppningen också dessutom. Samtidigt Fransson kommer från ett palmen från loppen. Sick kommer dock trada tillbaka igen. Sick gör ju en fantastisk match han med. Hittar de här pengarna nu i alla fall. Lilmix 3 mot 2. Ska väl ändå gå. Tyvärr dock missfire kommer falla mot CT. Bara Jeppe kvar nu, så lite liv från Lilmix återigen. Jeppe dock välplacerad granat kommer från bord. Smakar de nära Hype. Moran har inte koll på. Nej, så är det. Nej, och Hype kommer plocka den sista. Den nionde till Lilmix i alla fall. Som får tillbaka lite. Missar jag inte, vinner vi rundan. Alltså lite frustration i situationen också. Att man blir irriterad på... Ja, kanske inte irriterad egentligen. Man bara diskuterar så vad som skulle kunna uppstå. Men det är hela tiden här. Även om vi har 14-9 nu så... Måste man ju bara fortsätta kriga på nu för att stänga den här mappen. Det är ju alltid lättare sagt än gjort. Ja, snabb runda på Bob X och ner i mitten i alla fall. Kommer leta mot Kotta, kommer dock inte hitta någon spelare där än så länge. Väldigt tungt mot A-sajten och mitten i alla fall för Lilmix. Det är Fransson som hittar den första. Ja, jag bara hittar lite lösningar. Lilmix gör det väldigt bra tycker jag. Det är också... storheten i de här tunga lagen i serien, att man hittar lite sitt lir efter ett tag, vad som funkar mot sitt motstånd och anpassar sig rätt. Så det är långt från kört, så att ekonomin också kan man ju trycka tillbaks lite här och komma upp på en 11-12 runder rätt snabbt. Som Linmix-fan så biter man då på naglarna just nu i hopp om att det här ska gå vägen, men kan man fortfarande drömma ett tag till. Ja, Lilmix nu verkar väl vilja avsluta mot B-sajten i alla fall. Och vi har ju bara Jeppe här än så länge, så det krävs väl storord från han ifall han ska ge Lake Show något hopp i den här runda. Vi har fortfarande Lurk här på Quicks i mitten. Verkar väl som att han kan hitta något. Ja, Missfire kommer in här också, 30 sekunder kvar. Det är dags för att avsluta nu också. Se om man har ju tidigt eller även så Missfire har det, så han kan också vinna tid för att få in sin rotation. Missfire kommer ta första. Avvärjer och Fransson med en TK via målet av Hype. Det här är inte bra. Missfire har lagt smoke på den andra också. Avvärjer är kvar. Kaotiskt. Gör det riktigt fint här på B-sajten. Får med sig 3 kills. Men Twix kommer få med sig allt slut, men det blir en trade av Nomis och den 15 nu för Late Show. Ja, det är riktigt, riktigt bra. Alltså, det är så imponerande också. Det är det som är jobbigt när man möter motstånd som kanske känner till lite vad Lilmix gillar att göra, att man kan hålla också på sin utility. Det missfar jag gör där med en smoke, det är liksom det räddar upp väldigt mycket av rundan. Kontra kanske det som Lilmix kunde kanske gjort någon runda tidigare på förra halvan. Och vi får ta den här först, Nomis i mitten. Kommer bli anfallen från alla håll. Fight och i mitten kommer få en trade, även quicksittar Nomis i UG så... Förhoppningsvis här för Lilmix så är det väl början på en comeback. De behöver ändå plocka 6 i rad nu för att ta det till overtime. Det ser inte jättetroligt ut, men det är helt klart inte omöjligt. Nej, men helt rätt. Här behöver man ju klera sina ryggar fram och tillbaka, vilket man gör. Sick kommer vara nyfiken. Missfire också tajmat. Minst en spelare har också kommit fram som vinner den duellen. Och nu borde det vara GG första mappen. HNS mot 3. Lake Show. Wow! Ja, för överraskar verkligen här i första kartan. Spelar väldigt fint. Hon är stock. Försöker väl recovera detta. Men det kommer bli Six som plockar den sista. Riktigt vackert spelat av Lake Show. Hela kartan egentligen. De förlorar båda pistolrundorna ändå. Trots det så vinner de 16-9. Det är fan riktigt bra spelat. Se här. Tillbaka till den där också.
Nej, men det är jättekul att se att det blir lite en upset i studion här första matchen. Det gör ju verkligen att det skapar mycket liv i stunden. Se om Lilmix kan bibehålla den här känslan eller skapa den här möjligheten till comeback. För det kommer vara mycket diskussioner här. För nu har man ingen livlina längre, utan nu gäller det att ta två raka. Något som är tufft också på Newcastle, även om det är en hemmakarta. För man möter ett starkt lag kväll. Ja, det gör man ju absolut, det ser vi. Även om man kanske inte trodde det innan gamet, så ser vi ju absolut nu i efterhand att Lakeshore verkligen inte är att ta lätt. Nej, precis. Man kan diskutera lite kort också så här, vad som behöver ske. Jo, man kanske behöver jobba än mer med tidiga taktiska timeouter, verkligen diskutera, forma den här känslan. Och sen tycker jag att man blir väldigt överrumplad av Lakers spelstil. Man kanske inte förberett så mycket mot den här kanske mixartade stilen, att man kommer möta spelare som tar mitt mycket, mycket yta tidigt och vill gå för dueller. Att man kanske mer spelar defensivt eller kontra väldigt aggressivt. Så att man inte bara slår liksom på mellanmjölk någonstans och blir överrumplad. Så att Newcastle absolut, det ska vara en mix karta. Vi ska se tre kartor ikväll. Men ja. Med tanke till första mappen så är det ingenting som förvånar mig. Verkligen inte. Skulle verkligen inte förvåna mig nu ändå. Lakeshore, jag vet inte, får de en bra start på, kommer ändå börja se till sidan på Newcastle. Får de en bra vinnare på pistolerna, börjar rulla lite, så det är inte helt omöjligt att vi ser en 2-0 här från Lakeshore faktiskt. Men ja, vi går i alla fall på en liten break här. Sen så är vi väl tillbaka här om ett par minuter med nästa karta.
där ja, då är vi tillbaka igen då. Väldigt kort paus här. Så nästa karta då, Nuke. Ska bli intressant här och se ifall Lilmix kan komma tillbaka i form. Precis, och det blir ju väldigt viktigt också vilken sida man kommer börja på. Jag känner att det är ju en enorm CT-karta. Någonting man verkligen vill i Lilmix är ju att hitta flowet igen och kanske börja på en CT-sida. Bara för känna att man kan låsa en pickan, få bra rulle, kanske vinna en 11-12 runder. Lightboss på just CT-halvan, försvarshalvan. Så det är, alltså det är nog mycket, kanske inte nerver egentligen på Lilmix som spelar väldigt mycket officiella matcher, men just den här känslan att man inte riktigt är van kanske med motståndet, så att man måste komma in i just den fighten. Att man är ett starkt lag som kanske också måste förädla sig själva lite just i den här matchen. Man inte kan spela samma runda som man kanske är van med. Så det är väldigt spännande att se. Också kul att se att Lakeshore poppar av här. Alltså de går ju in med 100% inställning och begår ju inga misstag heller. Något som de behöver göra framförallt på Nuke och Opass om det ska gå vägen. Ja men absolut, det, och nu gäller det ju verkligen för Lilmix. Vinner de inte denna så är de ute. Så släpper man inte upp nu så har man ingen chans att redeema sig heller. Så vi ska sen gäller det för igång de här stora spelarna. Jag saknar fortfarande kanske lite Bob Extrep serven, hype med APn också. Nu går vi in på ytterligare en AP-stark karta, Nuke, som man kan äga i Arden. Man kan ta tidiga peak fram, man kan egentligen utmana var chans. Pan vinner i kriget 100% första mappen. Så det är också kommer vara mycket matchen i matchen. Hur går för entry-spelarna? Nomis mot Bob XD. Nomis var mycket starkare. Så det är mer för lite på dem. Fram som tycker jag steppar upp. Honest tycker jag också är en bra första fight. Sen Quick som ledare. Det kanske inte är hans ansvar på samma sätt. Men de etablerade spelare ska ju absolut kunna spela än bättre. Absolut. Och bara upp till bevis nu, se ifall Lilmic kan göra det eller inte. Ja. Lakeshore, riktigt starka för tillfället, så vi är väl dags att gå live nu också. Matchen är redo, så Nuke på schemat då. Ja, precis. Jag kommer ju inte 100%. Jag tycker att den här kartan den har ju så mycket. Sen är det ju rolig att spela, framförallt om man kan de här yardsmokes som vi kommer se mycket av. Så för er som också tittar på lite så mycket för lära sig av om CS, så kommer man ju verkligen kunna se den här rökridån som är lite som att bygga upp en vägg. Man smyger sig bakom och tar sig bakom. Ja, det är mycket mindgames, men också bara lägga ut dem också, spämma lite. Så det är just det att precis. Man blir rädd för att det är en där nere också, även om det kanske inte är det. Så kan göra mycket med dem faktiskt. Ja, precis. Lite paus här innan vi kommer igång också. Vi ser i alla fall ett Lilmix på T-sidan och det är ju lite press. Och känna att man börjar på T-sidan. Det är det här som kan bli lite jobbigt för dem. Förra mappen var de faktiskt CT-lag. Kom inte riktigt igång. Det var istället Palma Company som lyckades göra en enorm T-sida här på en extremt favoriserad CT-mapp. Det ser vi också. Ja. Och Lilmix plockade båda pistolerna under förra kartan. Så kan de fortsätta göra det här så ger det absolut dem större chanser. Precis, och det är också någonting. Man vinner ju båda pickarundorna, men får inte med sig många vapen under alls, så måste bli skillnad. Här kommer man vilja agera snabbt in på A, ska man. Det kommer bli missfire, så plockar det första på skicks. Ja, bara genom röken också. Man får ner bomben, men det kommer retake. Man har dubbel flash på Palma, så kommer flash insight. Så det här är kanske en förväntad retake-situation som man säkert tränat in tidigare. Så en flygin spelare. Det blir tufft här för Lilmix. Ja, det gäller att man vinner de här första duellerna in på sajten också för Lake. Så när man tappar man spelar direkt så kan det bli jobbigt. Ser lite extra skeppar, men det är en misfire. Det är snabba trades in på sajten. Men det är Jeppe till slut som plockar ner HNS. Bara Bob XT kvar här nu. En mot tre kom. Plockar med sin första i fall. Inte jättemycket tid på bomben heller. Har en kit, ja. Precis, Jeppe sitter på den. Ja, det är ett hårsmål, men han kommer precis hinna. De löser pickar undan. Det här är jobbet för Lilmix. Väldigt jobbigt. Det var egentligen därifrån man hittade ändå fyra runder. Jag tror man konverterade båda pistolerna också på förra kartan. Så fyra av nio runder fick man ändå tack vare de här pistolrundorna. Jag ska säga det, alltså missfire på Jarden. Han sitter i warehousehuset med utsidan. Det smokas ut mot main. Han sitter och duttar genom smoken och fått HS igenom. Och det är så här, CS är
lite kanske random ibland, men samtidigt ska fortfarande skjuta de skotten för att få öppningarna. Här HNS ut på yarden, man har investerat och han kommer ta första öppningen på en M4 ut på yard. Det är just Misfire som går ner, så man tradar kanske tillbaks. I alla fall den situationen, 5 mot 4 nu, ska man kunna konvertera till en 1-1 runda. Ja, trots den här force vi ser, men ja, det kan bli riktigt farligt nu för Lakeshore. Men vi har nog missat rampen, kommer för mig sitt första att välja bara backa av direkt i alla fall. Så får tillbaka till en 4-4, men det är ju rätt så mycket space ändå för T-sidan. Absolut, jag älskar en lira ramp där. Det är textbook, alltså ta en, backa ner, framförallt. Även om du inte får den, stanna inte kvar för att försöka få mer. Du har vunnit infon. I 5 mot 4 scenario, absolut. Så värt att få med den extra killen. Och nu har man ju boxat in motståndarna. Har bra koll på att det var många som trampar ramp. Även Jeppe där som rotade ner mot B-sajten från vänten. Så man har väl ändå rätt så bra försvar nu mot B-sajten. Ja, nu handlar det bara om aim och det trivs ju Lake så bra med. Nomis kommer kunna bita. Och han är snabb också. Jeppe vill komma in här och agera. Bara Nomis kvar nu på sajten. Behöver få med sig i alla fall igen här, men de vill ju bara repetera upp istället när Fransson får en pick där på sick. Ja, och det är båda spelarna nu på B-sajten. Känns det som att Lilmix har den här i väskan nu. Ja, men det här är ett läge som man borde spara egentligen. Alltså retake 2 mot 4 kommer aldrig gå, så jag tror att de drar den växeln direkt här. Och alltså egentligen bara känner att men det här är kört. Väldigt fint spelat av Lilmix. Han tradar sig upp och faktiskt roterar också. Kunde nog gått ner B-sajten och vunnit ändå, men ja, HNS klass där att han tar en öppning på Misfire på yard. Ja, men om vi får tillbaka den, jag menar förra kartan så känns det ändå som att Lakeshore var väl ändå starkare i vapenrundorna. Så kul att se lite motstånd från Lilmix här tidigt in i matchen ändå. Viktigt att man får lite självförtroende så här direkt in, även om förlorar pickan, kommer tillbaka och recoverar direkt. Ja, då har man ju kanske inte så mycket val egentligen, så vad man ska göra. Jo, man forcer upp här och kanske kommer spela lite mer close up. Alltså sätta ett Jeppe Inspire och sitta på de här intervjuerna. Sicken ligger, så det Det är inte en omöjlighet, men man har ju mycket utility och kan slå ner tempot om man är också. Det kanske går lite på de duellerna som kräver lite mer distans. Och här kommer rökryggen på yarden. Alltså, den är svår att hålla koll på om det är spelare som rör sig ner eller inte, men Misfire har ju kollen på det. Ja, precis. Vi ser en secret. Har i alla fall info på att det inte är någon här. Kommer även gå upp nu och cleara det. Ändå bra informationstagande här från Lakeshore. Så det är intressant att de tagit den info. Skulle man ju kunna stacka upp HVA också. Man har ju ändå spelare där och close up och M4-9-erna. Kan bli farligt om Linmix väljer att ta sig in. Ja, de här sämre vapen speciellt upp på hatten här jättehetsposition kan bli farlig. Men om man inte är direkt clearade så man kommer till med landa 0 på HVA. Jag kommer få med sig den första i alla fall med MP9-an. Frågan är, bor den lite mer? Nej, det blir den inte heller. Hon är så hype kvar nu. Jag har inte riktigt koll på sig heller. Nej, Nomis kommer komma in och 3 mot 1 läge. Hype. 40 sekunder kvar. Kan han göra någonting? Han har skjutit i ryggen. Men flera. Det är fenomenal runda. Ja, det är väldigt fint från Lakeshore. De tar verkligen de här lite mer close positionerna och gör det mesta av dem. Och helt plötsligt så är de i försätet igen. Men det kommer bli en force från Lilmix också. Det är inte det bästa man har sett, visst. De har 3 AKs, men utility är verkligen inte där. Mm, en klassisk nipprunda man fick göra ganska tidigt här, Lilmix. Man smokar av yarden och sen ska man exekuta av, men det funkar inte alls. Nej, speciellt inte när Mistfire sitter på den positionen som han gör. Mm. Nu kan det bli tufft här för Lilmix. Tappar man här så kommer Lakeshore kliva upp på en 4-1 ganska snabbt. Det blir typ en bonusrunda om man tappar den här. Ja, ser redan farligt ut för Lilmix. Kanske inte borde vara så stora favoriter som de var. Men vad var det vi sa? Vi båda trodde på en 2-0 till Lilmix från början här. Bra setup på ramp. Men ändå lyckas de få ner Nomis. Vi gillar att ta den i
Invasion av palmen, han kommer glida på nära. Oh, vad smarta spelare. Vågat play alltså. Kan inte en trade in på A-sajten. Man har kunnat ta sig ut, kommer till med att droppa ner till B-sajten. Det borde väl kunna bli en enkel plant här i alla fall. Så en 2-3 postplant. Helt klart bimbar. Det är lite det enda playet de kunde dra där. Med att de hade palmen i rygg, men det blir en möjlighet. Till och med Fransson, ja. Ja, han är låg, Fransson. 4 HP, han har ingen utility. Han borde, alltså nästan i highlight. Borde han nästan spara, men... Vackert skott på sikt dock. Benet palmen håller inte den, han håller den och nu. Och det här, ja, kommer bli en runda för Lakeshore. Palmen är iskall, kommer bara hålla diffusen. Det är tredje för Lakeshore ändå. Ja, alltså Fransson, wow. Tänker man den här tatten alltså. Det är inte långt bort. Och han har ju haft en fin sång, Fransson. Han spelar ju väldigt bra. Han som lyfter lite mer på Mirage också. Men fler spelare behöver komma igång, som nämnt tidigare. 3 Lake Show. Det är en hel vaker på Fransson som har kvar den i och med att han har inte sparat senare. Bara frågan om att det hänger väl lite på Fransson nu, men det kommer bli missfire som får en pick på quick snabbt ute på yarden. Fransson hasas ut en bit, blir också spammad. Inte helt dumt. Jeppe hörde det kanske, missfire då på yarden, fortsätter leverera. Han flashat på med sin tredje också. Det är otroligt att den fortsätter hamra på här. 3 HP. Det känns lite onödigt kanske, men... Ja, det är väl det. Konfidensen sitter verkligen på topp nu. Bara Fransson kvar med Hero Akon. Ja, nästan en omöjlig situation här. Det är massik i alla fall, tror jag det var. Men ja, det spelar ingen roll. 4-1. Och något, alltså något som är intressant. Missfire. Med Flow-skolan han lirade där. Det var så extremt kul att se dem lira New York. I den line-up han hade de. Posey, Missfire, de hade Nilo, de hade Chausi. Ja, precis. Ja, precis. Och Joel XT, alltså fantastiska spelare. Chausi som spelar på hög internationell nivå. Ja, det var verkligen inte en dålig linare. Ja, precis. Och att de hade en ny Duke och den känslan. Det skulle inte få när man får se ett sånt spel på T-sidan här. Jäppel snabbt. Fridas ut. Spelat mot en T-sidan med bomben till och med, så visst. Det ser inte jättebra ut i rundan, men en bombplant sitter väl aldrig fel i vilket fall. Han fick ju tajma den på det sätt så att man inte kanske skulle ha koll på läget, men rätt snabbt så kan man börja rotera runt. Hype och picks. På hype, ja. Att han får med sig hype. Båda två kommer falla i snabb succession. Vad fan är det? Det där jordet funkar inte bra med mig. Men det kommer bli en femte fri Lakeshore som bara fortsätter gör det riktigt bra här även på York. Nej, jag är superimponerad. Alltså det är ju så frustrerande när man kommer och ska köra en snabb runda. Sen tar man fighten så heads up. Alltså, även om Jeppe går ner så är fortfarande mitt i liksom där allting ska hända. Man ska flyga ut hutt och man blir mållad i dörr också. Att tvingas kanske hitta på saker på uppstuds som man inte har kanske varit obekväm med förväntat sig. Så nu att man redan kanske tittar på en sjätte runda här. Hade jobbat på en bra stack på rampen. Ska bli demodering. Kolla att spela för bostad. Och nu ser jag gärna duellen. Inte riktigt missfar ju direkt, men kommer skicks i alla fall med tickningar. Kommer få ett slut. Men det är ändå Lakeshore som cleanar upp rundan och får två kills. Men Lakeshore riktigt stabila, bara fortsätter 6 runder med 5 i rad. Jag vet inte. Limix, jag hade velat se en timeout att komma in snart här. Nej, det måste komma in. Alltså man måste lugna ner sig, man måste hitta känslan igen för vad man kan göra. Det här är ju absolut en karta. Spela mycket slow pace, försöka hitta och identifiera liksom svagheter hos Lakeshore. Nu kommer Yardsman också komma, han kanske faller ner på tempot, kanske vill agera och gå ner i UG. Man har inte gjort det tidigare, så det är perfekt runda för att göra det. Vad har man kontrat med Lakeshore? Det är Palma AP. Men han är så pass långt bak och så kort zoomar på Smoke också, så det borde inte vara en problem med Sick. Breja får med sig en igen, jag vet inte att det var glipa i röken. Det som det var, det. Jag tror bara det var lite spam där, eller så var det, ja som sagt, kan vara ett litet...
misstag precis, också. För det var ingen smoke kill, så därför tänker jag att det kanske inte var det. Men ja. Ja. Jobbigt i alla fall. Du lyckas med att komma ner som man ville. Det är väl som sagt sådana små misstag. Kan göra väldigt stor skillnad också, jag menar. Det är verkligen salt i såren för tillfället. Alltså Lakeshore går mot en upset här. Deluxe, alltså det är... Det är som att man drar sig i håret och kliar sig lite så här och inte riktigt förstår vad som är på gång att hända. Samtidigt, det här är ett lag som haft enorm framgång senaste halvan i Elitserien, så det är, som sagt innan, det är ingen superskräll, men det är inte som är väntat. Har du verkligen börjat vinna en duell mot Palmen, men han fortsätter två till, tar även en tredje. Ja, det är fantastiskt snyggt. Det är så snyggt att han skriver isen. Vilken konferens. Alltså det sista är ju fantastiskt. Wow alltså. Ja, hade Bob Baxter bara vunnit den duellen. De hade haft kontroll över hela rampen. Hade kunnat välja antingen att ta sig för heaven ner B-sajten. Med Palmen. Vinner sina dueller. Och ja, det gör ju hela rundan. Lillflickan. Ja. Fix. Själv ett läge mot tre. Stora ledaren i laget. Han har mål att ta på sig. Kan hitta timer också. Sick kommer att höra honom. Ja, Sverige går ner. 7-1 till Lakeshore. Jag säger att Lilmix skulle behöva en femma för att känna att det skulle vara säkert, och det är långt dit. Det är långt dit. Jag menar, de här rundorna har inte ens varit close på senaste, men när vi ser 4 levande 4, 3-3. Det var... Ekonomin också började byggas upp rätt så bra också på Lakeshore. Det blir inte helt lätt att ta sig igenom den heller. Det ser väldigt mörkt ut för Lilmix. Ja, vi hittar man på Hånes. Snabbt gör det med att ta initiativ här. Palmen kommer ta första skottet. Det kan ju vara till Andréen och Röker på Quicks som löper förbi. Fantastisk replik igen från Palms. Fortsätter från förra rundan. Han hade en trippeluck här en gång till. Hånes har klivit ner, men Nobis är redo. Man är vaken på sekvenser och så sker här på servern. Se till och med att Lakeshore har ju... Det känns som att de har kollat lite lindelsen när de har kan kontra de här Yard Smokes. Vi såg att de la en molotov framför röda som gav ett väldigt stort gap i smokeväggen. Och det är väl det som gör att Palme kan plocka dem lite en by en. Ja, han får ju möjligheten här att utmana. Spelar väldigt offensivt i det här övertaget. Och det så kan vara lite riskabelt också med missfire. Kolla planken. Ser också bomben på Yard. Känns som att Hype är precis jajamensan. Försöker klära ut honom. Missar fram. Det var Hype skjuter. Missfire har koll. Men... Det här som kan straffa Lakeshore. Ja, vad är det här? Tre kills här är en V4. Behöver två kill här för Acen och rundan. Sådana här runder skulle han vinna den. Det är så att han kan skifta momentumet. Men tyvärr, no miss. Plockar den sista killen. Och 8-1 ändå. Ja, han hittade sina tre första för halvan. Så det var ju skönt för Hype att komma igång. Spelare som vi efterlyst första mappen. Och Lilmix, där kommer någon paus. Jag är med Fransson, kolla in den. Jag får till och med lite för sen i min... åsikt, men ja, det är bra att de tar den i alla fall. Det är verkligen något som inte går rätt här. Men det är ändå deras map-pick. Det känns som att de borde vara lite mer bekväma på den än vad de ser ut att vara. Just nu så är det verkligen riktigt fint spelat av Lakeshore, jag vet inte. Ja, precis. Alltså, något om att väldigt framgång är att tajma lite vart de vill ha sina pjäser. Alltid ha någon kanske en aktiv UG ganska snabbt om man inte ser att det händer saker så att man kan släppa Yard. Man har problem med att få bort och Palmen från Yard som gillar att lira. Six som kommit på rotten från ramp också ut på Yard och kunnat ha de lite distansduellerna. Så det är svårt. Man kanske borde lira lite lugnare, lite mer från main top. Kanske smakar Yard sent. Men här någonting snabbare då för att kaosa upp det lite. Ja, kanske lite snabbt main pop här för Quicks. Kan vara bra för att få någon lite off guard här. Men dock så har de ingen som spelar i main den här rundan. Och Hype, de får till vingen på en träff här med smoke. Det var lite otur där kan jag väl tycka. Nej precis, men det är inget stress utan det är ganska avslappnat att hur man lirar. Flash ut i Yard, så kommer det pika av kanske. Den hade missfire själv. Och man får på Yard, det blir utmanande två men... Det är fixa, men det är inte riktigt värt ett slut. Får lite damage men... Ja, slår i alla fall ner lite på tempot. Ja, missfire vinner informationen också. Han fortsätter klära yarden. Alltså han spelar väldigt orätt. Och det är så man ofta ser missfire spela.
Han kommer få sån info här. Miss Palme kan nog få in backup på ramp också. Det är tufft att överleva själv där. Man får dubbel. Ja, det är otroligt. Ja, han har varit sjuk på den här matchen, jag vet inte. Det känns som att... OP-matchupen är verkligen Palme, men tredje i rundan. Kommer till och med sin fjärde med diglen. Och... ja, han pussar verkligen Lilmix drömmar här. Att den här matchen kommer hamna så... handlar väldigt mycket om Palme och hans framgångar. Så det är andra på rad 9-1. Det är en enorm skräll på gång. Ja, som du sa tidigare. Alltså, jag menar, får Lilmix 5 runder så har de väl chans i matchen. Men just nu så ser det inte ut som att de får 3. Alltså, fortsätter Lake Show så här så kan de gärna stänga halvan liksom 12-3, 13-2. Det är verkligen omöjligt ut. Till det finns där Fransson. Han vill utmana till att gå ner för Jeppesson. Ja, får sin fjärde för första halvan. Jag förstår att man vill hitta någonting, men man vill, kanske vill ta första initiativet. Frustrationen finns där, man vill agera för sitt lag och känna att jag måste skapa någonting, någonting måste hända. Det blir inte så. Snygg med smoka på rampen. Super Nomis kommer till med vinna duellen. Viktigt att få bort faktiskt. Fall man ser av att det är ingen där och spelarna redan djupt nere. Missfire borde gå ner i ryggen faktiskt här så. Och jag också. Hype faller. Duellen ska vinna. 19 av 20 gånger säger jag. Men det kanske räcker ändå. Linmix klärar av väldigt bra just nu på V-sajten. Ja, en spelare här som vill gå ner vänster. Men vi har Bob XD som väntar på den. Så Linmix ser väl ändå ut att plocka den här 11:e rundan ändå. Ja, Quicks redo att agera. Vi firar fallet på sikt. Hon får läge. Man har också utility för att kunna göra smoke. De går för denna. De går för den alltså. Sick. Nu gäller det att sprida rätt för Bob XT. Oh, nej, det är inte sant. Det är inte sant. Oh. Det här. Jag tror inte på det, men det händer. 10-1 till Lake Show. Som leder med 1-0 i maps just nu. Det är en fenomenal mirage. Ska man skjuta bort Lilmix på sin egen karta? På Lilmix favoritmapp? En av dem i alla fall. Menar, vi ser till och med självförtroendet nu för Lake Show. Alltså, inget stoppar dem. Alltså, de flesta lagen hade sparat den här positionen. Den får vi trea med en AVP. Och bomben är plantad. Alltså, de går för det och de vinner det. Alltså, det där är under Lilmix måste. Ja, man prefire lite in mot lobbyn. Man lite på pallen. Här igen då kanske man vill poppa lite ut mot A-sajten fram. Så det gömmer sig det närmsta smoker för att kunna... snabbt på inventera upp till Fransson. Nej, Jeppe vinner ändå. Han kommer till med sin andra. Och Sick från kill på HNS. Jeppesson. Ja, steppade upp nu. Var det 3 kills här på 2 runder. Gjort väldigt bra nu de senaste. Det är väl inte egentligen någon i Lake Show som spelar dåligt. Men... nej, och Nomis fyller på. Han och hela laget som du säger spelar otroligt bra. Missfire 103 ADR, allmän 128 med den AP. Se om det liknar i flashes som det här gamet. Vi har Hype i alla fall uppe på 10 här. Då är det 15 mot 10. Så detta är inte i alla fall Lilmix som leder i flashes. Men det verkar inte göra stor skillnad. Nej, och nu måste man ju hitta på någonting. Det blir snabbare i ramprundan. Målet har vi på ligger. Och Missfire på en. Sick kommer in själv på båda. Han måste man trade upp på HNS. Får i alla fall läge med Palmen den där svara på. Det är jobbet nu för Lilmix 12-1. Ja, och nu, jag menar, även 3 runder på den här T-halvan och det ser ändå jobbigt ut. Alltså, de måste liksom plocka de 2 sista rundorna den här halvan plus en pistolrunda. För att den som har chans att komma tillbaka i det här gamet. Jag menar, 12-1, det är stomt liksom. Det går inte... skriva det här på ett bättre sätt. Det är en stomp än så länge. Palme, vi ser han går aggressivt på yarden. Pushar close med AVP. Han skiter i för tillfället alltså. Han får med sig första också. Ja. Ja, det är sånt självförtroende. Jag måste säga att det är fantastiskt på ett sätt att se det självförtroende de har. Att de vågar göra så mycket saker, framförallt nu när det blir avslappnat. Men det gör det så jobbigt att spela mot också. Du vet ju knappt hur du ska agera som grupp i de här situationerna du hamnar i. Här försöker man söka öppet mot ramp. Kan vara väg in, Nomis. Pikar öppet.
Fiera också på hype. Lurkar ut på yarden, hör någon skopa direkt. Näven är kicka in, bara skjuter iväg ett skott, ger växig position. Det är ju, det känns som att det börjar bli lite jobbigt nu för Lilmix. Jag har lite dumma misstag kanske. Ja, 3-5, bomben är nere. Här kan ändå hända saker, man har dock en flash att lira på. Retakes en art framgångsrikt. Det är ju svårare lägen så här. Måste man steppa upp. Fransson går växte nu. Duron kvar här. 2-4. Men det är Bob som kommer falla först. Fransson kvar nu. Och även han kommer falla. Det är en 13:e runda för Lake Show. Som verkligen springer iväg med det här gamet. Ja. Alltså det är... Det är otroligt faktiskt. Och Nomi är en spelare som jag lyfter mycket under säsongen. Jag tycker att han alltid liksom har haft en väldigt fin nivå. Det är ju en framtidsspelare också som jag tycker många lag borde ha hålla koll på. Som många kanske förbiser. Vi visar att Van Gogh kan med M4, men han har också AP-at i elitserien. Så det är spelare som har varit prima, varit X-gamer. Har gjort det väldigt, väldigt bra. Och visar också den här kvällen att han är en av de som hoppar av hela laget, absolut. Han har släppat läget, kan inte få hända. Aj, steppa upp nu när det gäller. Viktigt. 3 kills redan i rundan, jag vet inte. Lite overconfidence kanske för Lakeshawn att pusha in i lobbyn nästan alla spelarna. Ja. Här i alla fall låser man den sista, 13-2. Ja, man får med sig något i alla fall. Det känns väl ändå som att Lakeshawn ska vinna detta nu, men... Jag brukar säga det, hoppet är det sista som lämnar människan. Det är en sån kväll som man kanske får uttrycka sig på ett sånt sätt. Jag tror fortfarande på något sätt att man sitter här och inte riktigt förstått på fullt allvar att Lakeshow leder med 1-0 maps. Att de har 13-2 efter första halvan mot ett lag som verkligen kämpar och har satt fokus på att vinna elitserien i år. Tävla internationellt. Vi får se om de kan bemästra den här comebacken. Ja, en dubbelmanna setup rampen nu också. Det här blir inte lätt att ta sig igenom för Lakeshore ifall man väljer att gå hitåt. Nej, men Aimee tar missfire, tar första bobbyxe. Blir nedtrampad på rampen och under CV upp på ramp. Alla dueller vinner man. Ja, jag vet inte. Lakeshore, de gör det riktigt fint. Vi har bara sista hoppet här i Fransson nu, 1-5 med duellberättelsen, och det är Jeppe som plockar den sista. 2-2 pistolhunden är vunna av Lakeshore, den här andra kartan. Och det ser mörkt ut för Lilmix. Jag måste säga, alltså individuellt sett, så man är på en helt annan nivå ikväll. Man steppar verkligen upp, alla kommer in med firepower. Det känns verkligen som det här är ett gäng hungriga vargar som släpps in på den här serven bara för att spela CS. Men det var väl det vi sa innan matchen också. Det var väl det som krävdes egentligen för att Lakeshore ska vinna matchen. Att just samtliga spelare steppar upp och ja, har ett riktigt bra game. Och det är ju precis det vi har sett också. Och se, det är en yardstack i alla fall. Man har 5 uspar. Hoppas på att motståndarspelarna ska komma nära. Så att man på något sätt kan kollapsa alla. Det här är ju en chansning. Och även om man bestämmer sig för att poppa ut ihop här så är nog chansen lite så stor att man ska få med sig alla 5. Granat och ändå det spelar en väldigt låga fall som coverar. Ja, det är bara en modan från Lakeshore. Det är 15-2 nu. En runda ifrån att ta sig till semifinal mot gamingbutiken. Som det kommer bli ifall de skulle vinna denna. 13 matchbollar, alltså det är helt otroligt. Fransson skriver GH. Ja. Men svårt kommer det bli, absolut. Här flyger man snabbt om. Ingen respekt visar överhuvudtaget. Jätte springer ner, smäller på bäcken. Kommer bli en kill för Fransson i alla fall. Ja, men han har också fördröjt den här rotationen. Så det fungerar perfekt för en 4-4 läge. Retaker de också ju till lite så. Mycket nytt här läget är bra. Men Fransson och Ness. Kausar fram en runda kanske för Lilmix. Verkligen inte omöjligt. Kommer för mig sig skicks här för att få bort min 2-2. Lilmix. Lite hopp kvar ändå. Jeppe då kvar här. 1-2. Har en hel del granater att jobba med. Men de ligger ju CTs kontroll i alla fall.
Hype löser den i alla fall. Men nu är det ju säsongens comeback i ett slutspel. Lakers kan kasta så många curveballs här så att det är... Det förvånar mig att de gör som de gör, att de köper upp här. Och det är kul, man, det är att det jag såg förra rundan, ja, men det är väldigt mycket flow-skola i det. Alltså att man står ut missfire, kastar upp A, saboterar rotationen, man kör hårt mot B-ramp istället. Här kommer de fortsätta lira på ett ganska... vad ska man säga? Koordinerat, okoordinerat spelsätt. Det är det bästa ordet jag kan ge. Kontrollerat kaos. Ja, precis. Jag försöker klära yarden med sicker reda på det, men har två spelare som dyker upp tre till och med. Då är det svårt för Hype hålla sig kvar utan hjälp, för han som kommer in. Bara till slut. Och man vinner båda duellerna på yarden, så ändå bara kan vara att få en lillmix. Vinner man denna i alla fall så är vi Lakeshore ner på en eko. Ja, det gäller att ta det runda för runda här. Det gäller inte att se, liksom, ser man 12 runder här. Man kan ta 12 för att dra vidare, eller? Det känns ju nästan omöjligt. Men, kommer det. Runda för runda, Hype också steppa upp här. 4 kills i rundan, gör det riktigt fint. Men det blev fjärde för Linus. Nej, men precis. Hype hade ju väldigt tuff start. Det var 0-6 eller någonting innan han kom igång. Och nu är det han som har 13-15 som i alla fall hållit lite liv i matchen. 11 runder. Det är liksom, det är bara... Om du nämner Kullman, du måste bara tro på det, du måste bara liksom, vi har gjort det förut, vi kan stänga alla runder här, det är tron till det. Om man inte sätter några doubts i sig själva, då kommer det inte gå liksom, man måste jobba 100% konstant, inga misstag får ske liksom. Nej, det blir ju verkligen inte lätt, men även om man tror på sig själva så det är svårt att spela 11 runder utan att göra misstag. Men det är ju trots allt toppnivån här. Så det är något lag ska göra det, så ser vi ändå Lilmix som ett av dem som hade kunnat göra det här. Ja, precis, här är det lite plockpotat på yard. Man farmar upp. Det handlar väl framförallt inte om att man ska tappa några vapen i onödan. Jo, men precis. Att man skickar ut sina medspel här för att hjälpa till. Det är på nästan lite extra lag så här. Borde chilla lite, men det löser man upp bra. 15-5, 10 runder skiljer. Ja, men också i de här mot ekorunderna gäller att man bygger upp lite självförtroende, man vinner några dueller. Alltså även om man har inte vunnit jättemycket tidigare, så även om det inte ser ut att vara så här att man får en clean runda mot eko, så tror jag ändå att det gör en del liksom för moralen, laget och så. Det är upp nu för kanske en snabb A-runda, den kommer inte den här, men skulle de dra en riktig flow-runda för backen, det är som i Sverige bollar tillbaka, så skulle det kunna ske inte bli stopp. Det har att man dyker ner. Ja, så är det. Utan utility också, wider ut. Det är lite Furia-stil på det här. Ja, frågan är ifall Linux inte la mål. Och trots därför ser ju Smokes att landa. Counter, men no miss. Lika vass som vanligt. Sätt första, kom även sätta andra. Barbo växer i vanligt för att hålla Linux vid liv. Ja. Ja, Bob XT, precis som ni nämner. Hemma mot två, bomben på yard, fortsatt palmen i rygg på Bob XT. Kanske bara sekunder från Flows Lake Show ska ta sig vidare. Bob XT tajmar i alla fall i stunden, men känns som att de har ganska bra information på Bob XT. Ja, nog med Seymour här med Bob. Och det kommer bli Lake Show som plockar hem det här. 2-0 mot Lilmix. Kan de tro på. Ah, det är helt otroligt. Samtidigt, man måste verkligen lyfta den här gruppen som gör det som många kanske inte alls förväntar sig ikväll. Det är det som är charmen med CS också. Allting kan hända. Lag som steppar upp gör det 100%. Och det är bara att gratulera Lakeshore till en grym insats som chockar Lilmix totalt. Ja. Jag tror att de är redo på det. Man får gå tillbaka till ritbordet liksom efter den här matchen. Men det är klart att det är besvikelse när man... När man kommer träffa Lilmix-spelaren, att det här är ingenting man hade trott. Nej, jag menar, det var ju inte ens close den här serien. Jag menar, Lilmix, de tog 9 runder första kartan. Fast då får man ändå räkna in och vann båda pistolrunderna. Fick 4 runder från det. Jag menar, Lakeshore var dominanta när det kom till vapenrunda överlag i den här matchen. Jag menar, ja, det är riktigt kul att se de släppa upp här. Jag menar, vad är det nu mot gamingbutiken i semin?
Jag skulle faktiskt inte ens, jag menar, har behåll om denna formen så skulle jag inte räkna ut dem därifrån heller. Nej, alltså jag håller med absolut. Det är LAN, det är som allt kan hända. Det gäller att ha en bra dag, alltså oavsett vilket lag man är. Så det är det som är, det är det som är roligt att följa de här matcherna. Att Palme har varit här förut, vunnit elitserien på LAN och presterat. Nu kommer han in i ett lag som har liksom bra kemier och spelar på sitt sätt. Och möta med något lag som är strukturerade för att kunna spela internationell CS och anpassa sig efter det. Då kan det bli ganska tufft. Det kommer göra att det blir lite curveballs här också i matcherna, och det ser man. Gamebutiken kommer förväntas kanske spela lite annorlunda. Samtidigt känner jag liksom att JV, Lusha, det är spelare som är vana att spela mycket på uppstuds där också. Ja, helt klart. Spelare som Svebyhead, Tapek som är välkoordinerade på det sättet. Så nu kanske de tittar på den här matchen och känner att ja, vi måste tänka om lite inför vad som komma skall. Men kul också att prata just om semifinaler. Kappa Bar mot Young Ninjas. Gamebutik mot Lakeshore som nämner. Det blir också kanske en bättre matchup för på något sätt, kanske framförallt Young Ninjas då, som slipper gamebutiken. Kappa Bar, ja, så jag känner ändå att det kan allting hända, även om Kappa Bar är väldigt strukturerade. Ja, det kommer nog bli en väldigt jämn match, kan jag tänka mig. Jag har väl inte riktigt någon favorit i den. Young Ninjas och Kappa Bar, båda väldigt stabila lag. Det är väl Young Ninjas, jag vet inte, kommer nog spela med ZTR, eller hur blir det där? Vet du det? Nej, precis. Det kommer att vara samma line som jag körde senast. ZTR är fortfarande kvar i USA, så han hinner ju nog inte hem. Ja, faktiskt inte säkert. Han åkte väl ut i, ja, för någon dag sedan. Så, precis, det är möjligt att han flyger hem tidigare. Jag har inte hunnit prata med dem om det, men det är möjligt att han spelar istället för SUSP då. Skulle kanske göra mycket för gruppen också, att man får in en IGL. Jo, absolut. Som är van att leda i det laget. Sen LNZ är ju väldigt mobil också, kunna göra det. Men ja, alltså, det blir väldigt spännande att se line-upsen också på LAN. Det blir också en annan känsla. Det känns som allt kommer hända där. Också se hur gamebutiken kommer lida med sitt line-up på LAN-eventet i Stockholm. Jag tror att där blir det väldigt kul att se JV flusha på LAN igen. Med det här laget och hungriga spelare. De kommer gå in mycket som favoriter. Men ja, absolut. Som du nämnde, Kullman, alltså, Man måste vara redo att anpassa sig på ett late show. Det är verkligen. Jag menar, vi såg idag vad de är kapabla av. Det var, menar, det var, vi förväntade oss inte att de skulle vinna och de dominerar. Starka individer, helt klart. De är riktigt galna. Nej, precis. Jag håller med. Jag tycker att det här är ju verkligen en super kväll sett till förväntningarna vi hade. Alltså, vi båda kastar oss in och känner 2-0, det kommer gå ganska snabbt. Lidmix borde kunna ta hem det här, men jag gillar ju att se lag som överraskar. Och det är det som det handlar om, alltså du måste vara redo på dagen. Lidmix, alltså det är en enorm skräll. Det kommer kännas rejält att komma tillbaka från det här. Men det är ett lag som också gör det säsongen till säsong, gjort det 8 säsonger liksom, och vunnit elitsen också. Jag är fortfarande påordig i det, men väldigt glad för också Lakers skull att de lyckas steppa upp, att de faktiskt kommer från en ganska låg placering i elitserien, lyfter sig och det rör sig hela vägen till semifinal. Det är skrällarnas afton. Jag tror att det kanske är den största skrällen under säsongen här faktiskt. Sett till förväntningar inför liksom en match är det. Ja, som vi säger, det var väl Lakers, de var väl sista laget som plockade alltså finalplatsen. 14-12 i elitserien. Och som ser där, Lilmix 26, jag menar, det är rätt stor skillnad ändå. Verkligen kul att se. Nej, precis. Och det är verkligen, alla kan vinna elitseriespelet också. Men Kullman, det här har ju varit en fantastisk kväll tillsammans med dig. Jag tycker att det är grymt. Ja, detsamma. Det har varit väldigt kul faktiskt, kul med möjligheten. Och jag måste fråga dig också, vad tar du med dig för den här kvällen? Jag brukar alltid ställa de frågorna. Passa på. Nej, men det är väl också det. Man ska väl aldrig, när det kommer till CS, ska man väl aldrig ha några förutfattade meningar liksom. Allt kan hända. Man kan inte säga något säkert ska hända, utan som vi ser då, individer steppar upp, de gör det riktigt fint och ja, vem som helst kan ta den här finalen. Det är väl något sånt. Ja, men precis. Nej, men jag håller med. Alltså det är verkligen ett lag som kommer in 100% och
Det krävdes ikväll. Det är bara att gratulera Lake Show. Kommer komma vidare. Då har vi också som sagt nämnt 4 slutspelslagen. Kappa mot Janinias kommer lira den 10:e. 18:00 blir första semifinalmatchen i gamebutiken. 20:30 den 10/6 juni. Sen har vi den stora finaldagen. Bronsmatch 14 och finalmatch 17 kommer köras på Space Arena. Semifinalen kommer också spelas från Space, men här blir det också fullsatt arena den 11:e. Så om ni inte bokat era platser så gör det nu för slutspelet på Space. Det kommer bli sjukt fett. Det kommer vara fullsatt. Det kommer hända många saker på plats, kan jag lova. Så för er som inte bokar biljetter, gör det. Ta er till Stockholm. Upplev den här magin tillsammans. Då ska jag avrunda säsongen och kora svenska mästarna. Nu vet vi vilka 4 lag det är. Om du får tänka då, ett lag som du känner kanske har lite fördelar inför slutspelet. Vilka nämner du då? Det är väl svårt att inte säga gamingbutiken. De har erfarenheten i form av då JV och Flusher. Ja, de har firepower, men fortfarande skulle jag säga att de har helt klart fördelar när de kommer in här. Men ja, annars så är det väl Lake Show. Fortsätter de spela som de gör så tror jag faktiskt de kan komma långt här. I alla fall dra en 3-kart-serie mot gamingbutiken. Nej, inte omöjligt. Och det återstår att se. Jag tror också att gamebutik kommer kunna komma in som favoriter sen. Så gäller det att ha lanet i sig. Men har man vunnit flera majors tillsammans för första JV så finns det nog en del rutin och mindre nerver där i alla fall. Det ska bli kul att se. Och jag tackar dig, Kullman, för att jag har fått hänga med dig under afton. Du har ju styrt showen och spakat och jag tycker det är väldigt bra. Så all kärlek till dig för en bra insats. Ja, men jag tackar för dig också för möjligheten. Det var väldigt kul ikväll faktiskt. Och du streamar också annars, eller? Ja, lite då och då. Ja. Kullman 00 på Twitch. Blev lite CS ibland. Ja. Se till att följa Kullman, alltså. Han har gjort det grymt. Riktigt bra caster som jag tycker ska hyllas här lite sen. Sjukt kul att få köra med dig, så blir det säkert i framtiden också. Absolut. Så vi tackar för oss idag, så hej då. Ha bra. Thank you.